Nej men tja, välkomna, kom in. Välkomna hem till oss. Här bor killarna, våra tre grabbar. Här bor William och här inne bor Charlie. Här bor Love. Och här har vi hela familjen. I massa kärlek överallt. Jag möter med Fredrik. Tja Fredrik. Tjena tjena. Nej. Alltså du måste agera på det här idag. Det går inte att vänta på det. Nej. Jaha, har jag glömt att mjuta? Ja, det är ju... Vänta, jag har glömt att mjuta här. Vänta lite. Det är kaffemaskinen som... Nej, nu börjar man ju bli hungrig faktiskt. Magen kurrar. Det får bli något mer än en banan idag. Så att, nu går vi och käkar. Så. Viktigt med bra lunch när man jobbar hemifrån. Idag blir det två iskalla korvbröd och två cabanosser, tre sparrisar som vi brassar på här lite snabbt. Det här är liksom grillarnas grill. Den här kör man ju kanske inte på en vardag. Här har vi pellets. Såna här. Så när man vill göra en liten extravagant jobba hemifrån lunch, då går man på tunga artilleriet. Jävla, klockan är redan 16:45. Nu är det dags för digital AV.